snart på bio. Kom ihåg, Quasimodo, här är du beskyddad. Klassisk Disney-tradition kommer snart den 34:e tecknade långfilmen Ringaren i Notre Dame. Från samma kreativa team som lett oss uppleva succé med Skönheten och odjuret kommer här en ny klassisk berättelse baserad på Victor Hugos roman Ringaren i Notre Dame. Walt Disney Pictures 34:e tecknade långfilm. Med hjälp av den modernaste teknologin förvandlar de bästa artisterna och tecknarna den här klassiken till ett animerat mästerverk. Kom och titta! Regissörerna Kurt Wise och Gary Trousdale ställde sig inför utmaningen att göra tecknad film av en klassisk fransk roman och ändå hålla kvar känslan från originalhistorien. It was a little tougher because it wasn't a folklore fairy tale that had you could interpret broadly. This was in print a classic. How do you stay true to the spirit of the material that you're adapting? I think what interested us in the story to begin with was Quasimodo. Here you have this character which Victor Hugo literally put between heaven and hell. He's trapped up in the bell tower of Notre Dame, and whose dilemma was to get outside and have his day in the sun. Victor Hugo gave us such a strong character. Quasimodo. Den stora dagen. Flyger du då? His oppressive stepfather figure Frollo. Men kom ihåg Quasimodo. Det här är din fristad. The beautiful gypsy Esmeralda, who almost embodies the opposite of Quasimodo. Förresten, snygg mask. Vilken kvinna. And then you have Phoebus, who's kind of every man, the captain of the guard, who comes to town just to do his job and gets caught up in the story. Phoebus! We look at that and say, as storytellers, that's extremely appealing to us. And you come out with this kind of stew of a story that's tremendously entertaining. Funkar för mig! I Disneys Ringaren i Notre Dame presenteras tre karaktärer som inte finns med i originalromanen. Hugo, Victor och Laverne är Quasimodos kompisar som är gjorda av sten. One of the things that Victor Hugo pointed to in his book was that Quasimodo relates to all the stone figures on the cathedral as though they were alive. It seemed a very logical next step to actually have them be alive. It took no thought at all. Yeah, I mean, it was such an obvious decision. Thing. It's like, well, there's gargoyles all over that thing. Of course they're going to talk. Victor är den mest känsliga stenfiguren. Han är också mer bildad och pratsam. Det skulle bli ett härligt potpurri av lärorika erfarenheter. Vin, kvinnor och sång! Hugo is kind of his spiritual opposite. All right, slå i vin och skära bus! It's kind of the Animal House. Yeah, he's kind of a crazy frat boy who loves a good time and a good joke. He's attacked of a 2x4. Hörru! Laverne kompletterar den språksamma trion som den praktiska förståsigpåaren i gänget. Quasi, hör på en rutinerad åskådare. Livet är inget skådespel. Laverne comes between the two of them. She's the smartest of the whole trio. She's kind of an older, crotchety character. Jag vill faktiskt vara ensam med pojken en stund. Kan ni fatta det, tro? We wanted the type of lady, you know, who might be sitting on a rocking chair on the front porch with a shotgun. With like a zillion cats all over the place. Djävig, stryk, försvinner och stålar. Det prisbelönta teamet med animatörer är bara en del av det hela. Här har också komponerats ny vacker musik av kompositören Alan Menken och textförfattaren Steven Schwartz, båda tidigare Oscarsbelönade. Varje år så har vi fest och staden ler. Det blir Narvest och Paris upp och ner. Varje man är kung och varje kung du ser mästar om vartannat dan. Och med Disneys Ringaren i Notre Dame kommer publiken uppleva sånt en aldrig tidigare sett i tecknad film. Var inte rädd. Jag är inte rädd. Nu är jag rädd. One great thing about animation is there's no boundaries. You can take the animation camera anywhere your imagination wants to go. There's some sequences where the directors have chosen to let the camera fly out over the crowds of Paris with Quasimodo, and literally you go flying into the square in front of Notre Dame.
Quasimodo! And fall behind Quasimodo as he rescues the girl and grabs her and climbs up the cathedral and shouts sanctuary, and the whole cathedral turns in space around you. And it's something you could probably never do in live action, or if you did, you would do it at great expense. But in animation, it takes on this kind of wondrous tone because the camera can do anything that you imagine. Disneys tidigare prisbelönta teknologi har hjälpt animatörerna att skapa spektakulära tagningar som hade varit omöjliga att göra för några år sedan. Ta till exempel Lejonkungen och scenen där gnuerna flyr i panik nere i ravinen. Den hade skapats av Disneys datoranimerade bilder på avdelningen som kallas CGI. I Ringaren i Notre Dame ville animatörerna skapa enorma folkmassor som skulle fylla gatorna i Paris. Kavalleriet i häl! CGI utvecklade ett sätt att skapa stora folkmassor på ett sätt man aldrig tidigare sett i tecknad film. Först gjordes en modell och man bestämde vilka rörelser den skulle göra. Sen ändrade man modellens utseende genom att ändra på klädseln, hår och skägg. Samma figur, men med olika accessoarer. Sen använde CGI-animatören datorn till att mångfaldiga figurerna och variera deras rörelser och utseende i varje tagning. Och här skapades en stor skara med stadsbor i ett effektfullt sceneri som aldrig tidigare upplevts i tecknad film. Är du säker på att det är så det funkar? Det är så på om vartannat dan! Walt Disney left us this great legacy, which is technological advancement. With every movie, the first sound cartoon, the first feature-length animated feature with Snow White, the use of the multiplane camera. Trots sådana succéer som Lilla Sjöjungfrun, Skönheten och odjuret, Aladdin, Lejonkungen, Pocahontas, har inte Disneys medarbetare vilat på gamla lagrar. Det är skälet till varför Disneys animerade film alltid legat på hög teknologisk nivå. One of the things that keeps us honest is Snow White, Bambi, Pinocchio, Fantasia, that history that is part of our tradition. That keeps our sights awfully, awfully high. Och den här gången har Disneys tecknare, animatörer och tekniker satt ribban ännu högre. Från nya vackra sånger till häpnadsväckande specialeffekter och kameraåkningar som aldrig tidigare använts i tecknad film. Publiken förväntar sig att bli imponerad av en tecknad film från Disney. Med Ringaren i Notre Dame kommer ingen att bli besviken. Ja, var inte så blygsam.